Ja, en guldbiljett, ja. Det är ju faktiskt det handlar om. Men för att gå hem med en sån måste man imponera på jury. Och försöken att göra det... Idol. De kan variera. Idogt letande efter den här stjärnan djupast inuti dig själv. Blinka, blinka, lilla stjärna där, djupt där inne. Jag vet att du är här under revbenen, under mitt korallrevben finns det denna lilla pärla. Stjärnan är inuti oss. Jaha.